Välkommen till Kungsportens församlingsbibelskola Djupare. Vi ber att Gud ska tala till dig idag. Att när du läser Guds ord och när du hör på undervisningen, att det ska göra skillnad i ditt liv. Gud välsigne dig. Idag så ska vi fortsätta den genomgång av Filipperbrevet som vi är inne i församlingsbibelskola Djupare. Och mitt tips är att du först går och hämtar en bibel. Om du inte har en bibel i din närhet, så gå gärna och hämta en. Ta en paus och gå och hämta en bibel, så kan du hänga med lite mer och få ut mer, tror jag, av den här undervisningen. Hoppas också att du har lyssnat på det första avsnittet som lades ut förra veckan, där David Axelsson gav en bakgrund till Filipperbrevet och undervisade utifrån de 26 första verserna i det första kapitlet. I det sammanhanget så börjar Paulus med lite hälsningar, och sen så går han över till att tacka Gud för och be för de troende i Filippi. Sen så går han över till att berätta om sig själv som en fånge för Kristi skull. När han skriver det här brevet så befinner han sig nämligen i fångenskap i Rom. Men det är inte en uppgiven och bitter fånge som vi möter här, utan Paulus, han är förvissad om att det som har hänt honom snarare har lett till framgång för evangeliet. För Paulus så handlar inte livet om att nå världslig framgång, utan för honom så är livet Kristus, och till och med döden är en vinst. Och han säger att han dras åt båda hållen. Han vet att för hans egen skull så vore det bäst att få komma till Herren. Så på ett sätt så är det han vill. Men samtidigt så vill han leva kvar här på jorden för att kunna vara till hjälp för sina kristna medsyskon. Så för honom är livet Kristus och döden är vinst. Det finns inte ett uns av dödsfruktan i den där mannens liv. Det där är en kort sammanfattning av förra veckans avsnitt då. Och idag så ska vi gå vidare och läsa ifrån första kapitlets 27 vers till och med det andra kapitlets 11 vers. Så låt oss läsa det. Se bara till att ni lever på ett sätt som är värdigt Kristi evangelium, vare sig jag kommer och besöker er eller inte. Låt mig få höra om er att ni står fasta i samma ande och samma sinne och kämpar för tron på evangeliet, utan att på något sätt låta er skrämmas av motståndarna. Det blir för dem ett tecken på att de går förlorade medan ni blir frälsta, och det av Gud. Ni har ju fått nåden att inte bara tro på Kristus utan också att lida för hans skull. Eftersom ni har samma kamp att kämpa som ni såg att jag hade och nu hör att jag fortfarande har. Om ni nu har tröst hos Kristus, om ni får uppmuntran av hans kärlek, gemenskap i anden och medkänsla och barmhärtighet, gör då min glädje fullkomlig genom att ha samma sinnelag och samma kärlek och vara ett i själ och sinne. Sök inte konflikt eller tom ära. Var istället ödmjuka och sätt andra högre än er själva. Se inte till ert eget bästa utan också till andras. Var så till sinne som Kristus Jesus var. Han var till i Guds gestalt, men räknade inte jämlikheten med Gud som segerbyte, utan utgav sig själv och tog en tjänares gestalt och blev människan lik. När han till det yttre hade blivit som en människa ödmjukade han sig och blev lydig ända till döden, döden på korset. Därför har Gud upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn. För att i Jesu namn alla knän ska böjas i himlen och på jorden och under jorden, och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herren, Gud Fadern till ära. Utifrån sitt eget vittnesbörd som en fånge för Kristi skull, så går nu Paulus vidare till att uppmuntra de troende i Filippi till att kämpa
kämpa för tron. Det är den rubrik som folkbibeln har valt över de här fyra sista verserna i Filipperbrevets första kapitel. Och vi läser vers 27 och så ska vi gå igenom det här textavsnittet lite vers för vers. Men vi börjar då läsa vers 27 igen i det första kapitlet. Se bara till att ni lever på ett sätt som är värdigt Kristi evangelium, vare sig jag kommer och besöker er eller inte. Låt mig få höra om er att ni står fasta i samma ande och samma sinne och kämpar för tron på evangeliet. Utifrån sitt eget exempel som en fånge för Kristi skull så går nu Paulus över till att utmana de troende i Filippi att leva ett liv som är värdigt Kristi evangelium. Det här skulle kunna översättas att de ska uppföra sig som värdiga medborgare gör i en stad eller i en nation. Och här anspelar säkert Paulus på att det i Filippi fanns en stolthet över att man var en utpost i det romerska riket. Som sådan så lydde man direkt under romersk lag och deras liv skulle liksom vara värdigt kejsaren i Rom. Det var vad som förväntades av befolkningen i Filippi och det var så man ville leva. Paulus själv befinner sig alltså just i Rom och är naturligtvis medveten om att Filippi är en utpost i romarriket. Där så att säga en liten bit av Rom hade planterats ut. Medborgarna i Filippi, de levde långt borta ifrån Rom. Filippi är nämligen en stad i norra Grekland, nuvarande Grekland. Men man talade latin, man klädde sig enligt romers maner och man var ytterst medvetna om och stolt över sitt romerska medborgarskap. De var stolta över det och de visste att det här ger oss både förmåner och förpliktelser. På ett liknande sätt så vill Paulus att de troende ska se på sig själva. De tillhör en liten gudsrikes koloni som har planterats på ett betydande avstånd ifrån deras rätta hemland där de har sitt medborgarskap, nämligen himlen själv. Det är det här som Paulus nämner om i tredje kapitlets 20:e versen. Vi har vårt medborgarskap i himlen och därifrån väntar vi Herren Jesus Kristus som frälsare. De har sitt medborgarskap i himlen och de ska leva på ett sätt som är värdigt detta medborgarskap. Som ger dem både förmåner och förpliktelser. Precis som befolkningen i Filippi. De var en koloni till det romerska riket, en utpost till det romerska riket. Och de skulle leva på ett sätt som var värdigt kejsaren och som representerade deras rätta hemland. Så kallas vi också som kristna att fungera. Om befolkningen i Filippi var stolta över sitt romerska medborgarskap så borde inte vi vara mindre stolta över att vi faktiskt har ett himmelskt medborgarskap. Och vi kallas alltså att leva på ett sätt som är värdigt och återspeglar vårt rätta hemland. Paulus uppmanar också i den här 27:e versen de troende att stå fasta i samma sinne och kämpa för tron på evangeliet. Det här bildspråket är hämtat från militärt språkbruk. De ska alltså vara medvetna om att de befinner sig i en andlig strid där de ska kämpa sida vid sida för tron på evangeliet. Och vi kan se och förstå av fortsättningen att här fanns det ett visst problem bland de troende. Det tycks som att det fanns en del konflikter och inre stridigheter därför att Paulus manar dem verkligen till att leva i enhet, att hålla sams. Tydligen så tenderar de att bekämpa varandra istället för att förenas i gemensam kamp mot deras rätt
inte fiende. Vi går vidare till vers 28. Utan att på något sätt låta er skrämmas av motståndarna. Det blir för dem ett tecken på att de går förlorade medan ni blir frälsta, och det av Gud. I den här kampen som de befann sig i, för det var verkligen en kamp för de kristna i Filippi, där de också mötte förföljelse och motstånd. I den kampen så uppmanas de att inte låta sig skrämmas av motståndarna. Fienden vill alltid skapa fruktan i oss, för han vet att fruktan ofta förlamar oss. Du vet, vi brukar använda det här uttrycket att man blir stel av skräck. Du blir passiviserad i fruktan. Men här ger ordet skrämma oss snarare bilden av en häst som sätter av i sken. Och så behöver inte heller en Jesu Kristi soldat reagera när han möter motstånd. Utan vi kan stå fasta, vi behöver inte fly, vi behöver inte bli stela i skräck, men vi behöver inte heller fly av skräck, utan vi kan stå fasta modigt i kampen. De troende i Filippi var utsatta för motstånd och förföljelse, men deras fasthet skulle vara ett tecken för deras motståndare. Det finns också en väldigt skarp motsats mellan de här två orden i det här sammanhanget, förlorade och bli frälsta. Kontrasten är väldigt skarp mellan de här orden. Ordet som översätts förlorade är ett väldigt negativt ord som talar om en oreparerbar förlust av allt. Medan ordet frälsta är extremt positivt ord som handlar om att bli räddad, att bli frälst, att få hjälp. Och det innebär att det är förmånligare att vara förföljd än att vara en förföljare. Alltså, det är förmånligare att vara förföljd och bli frälst än att vara en förföljare och gå förlorad. Därför att till syvende och sist så måste vi se på livet utifrån ett evighetsperspektiv. Och där är det en himmelsvid skillnad mellan att gå förlorad och att bli frälst. Vers 29. Ni har ju fått nåden att inte bara tro på Kristus utan också att lida för hans skull. I den här versen så förklarar Paulus att de troende har fått två stycken gåvor, två nådegåvor skulle vi kunna säga. Och den första är lätt att bejaka. Vi har fått gåvan att tro på Kristus. Det är en bra gåva, va? Den andra gåvan är lite mer hårdsmält, nämligen vi har fått nåden att lida för Kristi skull. Och Paulus ser också det som en gåva. Han talar om det som en nåd. Det här är en utmanande förkunnelse för oss västerländska kristna som snarare uppfattar det så att om vi slipper lida, då är vi verkligen välsignade. Men Jesus var ganska tydlig på den här punkten. I Johannes evangeliets 16 kapitel och den 33 versen så säger han: detta har jag sagt er för att ni ska ha frid i mig. I världen får ni lida, men var frimodiga, jag har övervunnit världen. Jesus lovar oss ingenting annat än att i världen får vi lida. Vi kommer att möta motstånd, förföljelse, lidande på olika sätt så länge vi befinner oss i den här världen. Vår mästare upplevde det, och det var också Paulus upplevelse. Vers 30. Eftersom ni har samma kamp att kämpa som ni såg att jag hade och nu hör att jag fortfarande har. Paulus vill påminna de troende i Filippi om att det är inget märkligt, inget konstigt som sker när ni möter motstånd och förföljelse. Han vill att de ska vara medvetna om, han påminner dem om att han själv har upplevt det. Du vet att när Paulus först kom till Filippi med evangeliet, vi kan läsa om det här i Apostlagärningarna 16, så möttes han av motstånd och förföljelse. Och vi kan läsa om hur han och Silas blev piskade med många rapp och sen kastade i fängelse.
Men det innebar inte att de kastade in handduken, utan när de sitter där i fängelset i det innersta rummet med fötterna i stocken liksom, va? När de sitter där vid midnattstid, när det är som allra mörkast, då börjar de be och sjunga lovsång till Gud. Och då bröt Gud in och Guds rike vann en påtaglig seger i Filippi. Så Paulus, han vill påminna dem om, ja, ni kom ihåg, jag mötte också lidande när jag kom till Filippi med evangeliet. Och ni vet att jag också gör det nu. Han har redan påmint om i första kapitlet om att han ju är fånge för Kristi skull i Rom. Och han vill att de troende i Filippi ska inse att det lidande som de får utstå inte beror på att Gud har övergett dem, utan snarare är ett tecken på att de står i evangeliets tjänst. Det är deras lojalitet till Kristus som krockar med samhällets lojalitet till kejsaren. Det är två riken som krockar. Och skriften är noggrann med att betona att du och jag ska inte liksom bekämpa världsliga makter på ett felaktigt sätt. Vi uppmanas att be för överheten, men vi ska inte tillbe överheten. Och det man krävde här, det var att de troende skulle tillbe kejsaren, och där gick en gräns för de troende. Och det gjorde att man krockade i den här situationen. Men Paulus är trygg angående vilket rike som ska avgå med segern. Så läser vi den första versen i andra kapitlet. Om ni nu har tröst hos Kristus, om ni får uppmuntran av hans kärlek, gemenskap i anden och medkänsla och barmhärtighet. Här inleds en innerlig vädjan från Paulus till Filipperna. Han räknade upp någonting som de har mött hos Kristus, och kanske också så syftar han på att det här har ni mött hos Kristus förmedlat genom mig i vårt umgänge. Därför att det fanns en innerlig kärleksfull gemenskap mellan Paulus och de troende i Filippi. Genom mig så har ni mött de här sakerna från Kristus, som har sin källa i Kristus. Han talar om trösten, eller möjligen skulle man kunna översätta det, förmaningen hos Kristus. De här två orden, tröst och förmaning, är väldigt närbesläktade i Nya Testamentet och i grekiskan. Så att det är inte helt klart hur man riktigt ska översätta det, va? Men de har mött det här, både tröst och förmaning hos Kristus. Vidare talar han om uppmuntran av kärleken. De har blivit uppmuntrade genom att möta kärlek. Han talar om gemenskap i anden, också någonting som har lyft dem och styrkt dem. Och för det fjärde talar han om medkänsla och barmhärtighet, eller medkänsla och ömhet skulle vi också kunna säga. De har alltså mött tröst och förmaning, uppmuntran av kärleken, gemenskap i anden och medkänsla och barmhärtighet. Och allt det här kommer från Kristus. Det är han som ger det här. Men jag tror också att Paulus faktiskt syftar på att det här, det har ni mött i gemenskapen med mig. Det här är någonting som ska prägla liksom församlingen, prägla den kristna församlingen. Och utifrån den här innerliga gemenskapen kommer Paulus sen också med en stark vädjan till församlingen. Han säger så här i vers 2. Gör då min glädje fullkomlig genom att ha samma sinnelag och samma kärlek och vara ett i själ och sinne. Om det här livet som ni har tagit emot från Kristus, om det verkligen betyder någonting, om det betyder någonting att ni har mött det här som Kristus har kommit till världen med, förmedlat genom mig, om ni i våra gemenskap har upplevt, känt av den här gemenskapen i anden, uppmuntran genom kärleken och så vidare, barmhärtigheten, ömheten, allt det här, om det betyder någonting,
Så gör då min glädje fullkomlig genom att ha samma sinnelag och samma kärlek och vara ett i själ och sinne. Du vet, Filipperbrevet är inte ett brev från en sorgsen fånge, utan en grundton i hela Filipperbrevet är just glädje. Filipperna har berett Paulus så mycket glädje, men här säger han att hans glädje skulle bli fullkomlig om de kristna lever i kärlek och i enhet. Och tydligen fanns det en kamp här, och därför manar han till dem. Lev så här, då blir min glädje fullkomlig. Om jag får höra om er att ni lever i enhet och kärlek, då blir min glädje fullkomlig. Ett nyckelord här är att ha samma sinnelag. Vi kommer också strax tillbaka till den. Att de kristna skulle leva på ett sätt som är värdigt Kristi evangelium, som det stod i första kapitlet 27 vers, handlar inte bara om att stå fasta mot yttre fiender, utan också om att leva i en inre enhet och harmoni. Det är någonting som är att leva värdigt Kristi evangelium. Och det är så här, att om inte fienden lyckas liksom förgöra församlingen genom yttre motstånd, förföljelse, våld och lidande, så försöker han att bryta ner församlingen inifrån genom inre konflikter och söndring. Och här måste vi också vara på vår vakt mot båda de här hållen och stå fasta i vår tro. Vi läser vidare vers 3 och 4. Sök inte konflikt eller tom ära. Var istället ödmjuka och sätt andra högre än er själva. Se inte till ert eget bästa, utan också till andras. Ett karaktärsdrag som befrämjar enhet är ödmjukhet. Och vi kommer strax att se att det var ett av de mest framträdande karaktärsdragen hos Jesus. Den som är ödmjuk söker inte konflikter eller tom ära. Den som är ödmjuk är beredd att sätta andra högre än sig själv. Den som är ödmjuk, den ser inte till sitt eget bästa, utan också till andras. Och här gillar jag faktiskt uttrycket också, även om jag vet att det i vissa handskrifter saknas. Men jag tror att det ger en god balans åt det hela. Jag tror nämligen inte att Gud är ute efter att vi ska utplåna oss själva. Men han vill frälsa oss ifrån själviskhetens förbannelse och göra oss till människor som också har utrymme för andra och är villiga att söka deras bästa. Gör oss villiga till att söka deras bästa. I förra veckan så läste jag i tidningen Världen idag ett vittnesbörd av en kvinna som under lång tid har ägnat sig åt nyandlighet, yoga, meditation och så vidare. Men den resan fick henne bara att må sämre och sämre. Hon hade förväntat sig att finna frid på den vägen, men det var inte det hon fann. Så när hon till slut började söka Jesus och söka sig till Bibeln, så fann hon frid och läkedom. Hennes uppfattning är idag att livet, det handlar om att tjäna Gud och andra människor. Och så tillägger hon, alltså raka motsatsen till den väg jag var inne på inom yogan, som handlar om jaget. Det är så mycket fokus på jaget i nyandligheten. Det handlar om dig, det handlar om ditt välmående. Och jag säger inte att det är oväsentligt, men jag säger att den som bara är inriktad på sig själv kommer inte att nå frid och harmoni. Det är till stor del genom att du liksom också, inte bara, men också tänker på andras bästa, söker andras bästa, som du själv kommer att må bra i livet och hitta mening med livet. Att lyfta andra och att också se till andras bästa befrämjar enhet och leder oss rätt i livet.
Fokus i det här andra kapitlets första fyra verser är att vi ska ha samma sinnelag. Men nu tar Paulus oss ett steg till. Vers 5. Var så till sinnes som Kristus Jesus var. Här går han ett steg till. Det handlar inte bara om att vi ska ha samma sinnelag, utan vi ska ha samma sinnelag som Kristus Jesus. En annan tänkbar översättning är: ha detta sinnelag hos er som blir möjligt i Kristus Jesus. Och naturligtvis är det en nyckel. Därför att våra egna ansträngningar och våra egna ambitioner kommer inte att räcka. Bara när han bor i oss, när Kristus bor i oss genom sin ande, kan vi vara så till sinnes som han var. Och nu går Paulus vidare till att formulera en Kristushymn som kanske är höjdpunkten i allt det som Paulus har skrivit. Och här knyts också hela det här textavsnittet samman. Uttrycket som vi började med i första kapitlets 27 vers, att vi ska leva på ett sätt som är värdigt Kristi evangelium, handlar om det som står i samma vers, att vi ska stå fasta i samma ande och samma sinne. Och det återkommer i Paulus uppmaning till Filipperna i kapitel 2, vers 2, att de ska leva i enhet och ha samma sinnelag. Och det fulländas i utmaningen i den femte versen: var så till sinnes som Kristus Jesus var. Men nu går vi in på helig mark. Sjätte versen. Han var till i Guds gestalt, men räknade inte jämlikheten med Gud som segerbyte. Paulus börjar det här avsnittet med att beskriva Jesu tillvaro före människoblivandet. Det var ju så att Jesus blev inte till i Betlehems natten där när han föddes som ett litet barn. Nej, av evighet så var han Guds son. Det här gör ju Johannes väldigt tydligt för oss också i inledningen av Johannes evangeliet, i Johannes prologen, där han skriver så här från allra första början i Johannes evangeliets första kapitel. I begynnelsen var ordet, ordet är här ett uttryck för Kristus. I begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Allt blev till genom honom, och utan honom blev ingenting till av det som är till. Paulus uttrycker att han var till i Guds gestalt. Hedegård översätter det här på det här sättet: han betraktade inte sin jämlikhet med Gud som något han till varje pris borde behålla. En annan översättning använder orden: han vakade inte svartsjukt över sin ställning som Guds like. När Jesus förstod att det krävdes att han blev människa för att friköpa mänskligheten från synden, då var han beredd att gå den vägen. Vi läser vidare. Trots att han var Gud, han var upphöjd, han var till i Guds gestalt. Han levde i den himmelska världen, i en fullkomlig gemenskap med Fadern, men han är beredd att lämna den härligheten för att bli människa. Och så läser vi vers 7 och vers 8. Utan han utgav sig själv och tog en tjänares gestalt och blev människan lik. När han till det yttre hade blivit som en människa ödmjukade han sig och blev lydig ända till döden, döden på korset. Här beskrivs hans människoblivande som kulminerar i hans försoningsdöd på korset. Och vi kan bara ana det offer som Kristus
upplevde, det Jesus upplevde när han lämnar den himmelska härligheten för att komma till en syndfull värld. Han som levde i en helig värld, i en fullkomlig värld, kommer till människors värld, blir en människa, får leva under mänskliga förhållanden. Han avklädde sig sin gudomliga gestalt och istället så tar han på sig en tjänares, en slavs gestalt. Han blir en slav. I Betlehemsnatten sker inkarnationens stora mysterium att den oändligt store guden iklädde sig ett litet barns gestalt. Och under sitt jordeliv så var han iklädd en tjänares gestalt. Men det är viktigt att vi förstår att det var bara till det yttre, som det står här, som Jesus blev som en människa. Att han utgav sig själv, eller egentligen skulle man hellre kunna översätta att han tömde sig själv, innebär inte att han inte längre ägde gudomlig natur. Men däremot avstod han frivilligt från sin gudomliga makt och sin gudomliga härlighet. Jesus var på jorden till 100% Gud och till 100% människa. Som representant för mänskligheten kunde han inta mänsklighetens plats på korset, bära straffet för mänsklighetens synd. Som Gud kunde han utgöra det felfria offerlam som behövdes för att försona mänskligheten med Gud. Han var ju genom jungfrufödseln inte belastad av arvsynden, och genom sitt felfria liv var han i allt lik oss, dock utan synd. Men på korset får denne helige, syndfrie Gud smaka vår synd och bära det fulla straffet för den. Och vi kan inte förstå vad det måste ha inneburit för Jesus. Att som helig, ren, bli gjord till ett med synd. Få bära all världens synd i sin kropp och ta straffet för den synden. I den här nedåtgående resan från tronen till döden på korset som beskrivs här i de här tre verserna, 6-8 versen, så visar Jesus prov på ödmjukhet och total lydnad. Och när vi ser hur Jesus ödmjukar sig så inser vi förhoppningsvis hur fel det blir när vi som hans efterföljare kämpar för vår egen ära och söker vår egen upphöjelse. När vi ser det blödande Guds lamm så inser vi att vi måste följa honom på ödmjukhetens och lydnadens väg. De här tre verserna visar Jesu väg från tronen i himlen till döden på korset i total utblottelse. Där han naken, övergiven, tömmer sig själv, ger allt och bär all världens synd i sin kropp. Vi förstår inte fullt ut vad Jesus gjorde, men vi behöver vara så tacksamma för det som skedde. Och det är verkligen att gå ödmjukhetens och lydnadens väg. Och i allt det här så lägger märke till att det är Jesus som är subjektet i de här verserna. Det är han själv som är villig att tömma sig. Att bli människan lik, att anta en tjänares gestalt, att ödmjuka sig och bli lydig ända till döden på korset. Men här på botten så vänder allt. Och de följande tre verserna beskriver resan från den totala utblottelsen till den totala upphöjelsen. Men lägg då märke till
att nu är det inte längre Jesus som är subjektet, utan nu är det Gud, Fadern, som är subjektet som handlar. Låt oss läsa den 9:e versen. Därför, syftar tillbaks på det som har skett tidigare. Därför har Gud också upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn. Att Jesus blir upphöjd över allting är inte hans eget verk. Det är inte någonting som han själv griper efter. Det är Gud, Fadern, som upphöjer honom över allting. Därför att han var ödmjuk. Därför att han lydde. Därför att han var villig att lämna allt för att bli människa och ge sitt liv i en blodig död på korset. Därför har Fadern upphöjt honom över allting. Och det är en lärdom som Paulus vill att de troende ska få tag i. Istället för att söka sitt eget så bör de också vara villiga att gå ödmjukhetens väg. Och det som då sker är att samma hand som upphöjde Jesus kommer också att upphöja den som följer mästaren på ödmjukhetens och lydnadens väg. Låt oss läsa till sist de här tre verserna, vers 9-11, och kommentera lite grann. Därför har Gud också upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn, för att i Jesu namn alla knän ska böjas i himlen och på jorden och under jorden, och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herren, Gud, Fadern till ära. Här beskrivs Jesu totala upphöjelse. Han gick så djupt som det gick att gå, men han upphöjs sedan så högt som det går att upphöjas. Därför ska i Jesu namn alla knän böjas i himlen, på jorden och under jorden. Hur förstår man det? Ja, kanske kan man förstå det så här, att varenda ängel i himlen kommer att böja sina knän i vördnad inför det Kristus gjorde. Varenda människa kommer en dag att få böja sina knän. Varenda människa på jorden kommer att få böja sina knän i vördnad inför det Kristus gjorde och erkänna att Jesus är den enda som har rätten till att bli tillbedd. Och varenda demon under jorden kommer också att få böja sina knän och erkänna det. En dag ska alla få böja sina knän inför den rätte konungen. En dag ska alla tungor få bekänna Gud, Fadern till ära, att Jesus Kristus är Herren. Och det sker, lägg märke till det, Gud, Fadern till ära. Det är inte så att Jesus behöver stjäla någon ära ifrån Gud, liksom, va? Utan treenigheten är fullständigt förenad till ett. Fadern, Sonen, den helige Ande. Och när Jesus blir ärad så blir också Fadern ärad. Så Jesus tar ingen ära ifrån Fadern. Och i det här sammanhanget så använder Paulus ord som vi känner igen ifrån Jesaja 45. Låt oss sluta där. Jag sa nyss vi slutade de här verserna, men vi slutar i Jesaja 45. Och där läser vi från vers 22, och du kommer att känna igen någonting av det här. Vi läser från vers 22 för att få sammanhanget. Vänd er till mig och bli frälsta, ni jordens alla ändar. För jag är Gud och det finns ingen annan. Jag har svurit vid mig själv, ett sanningsord har gått ut från min mun. Ett ord som inte ska tas tillbaka. För mig ska alla knän böjas, alla tungor ska ge mig sin ed och säga om mig: endast i Herren finns rättfärdighet och styrka. Till honom ska man komma, alla som varit arga på honom ska skämmas. I Herren ska hela Israels släkt ha sin rättfärdighet, de ska ha sin ära i honom. Naturligtvis är det ingen tillfällighet att Paulus nästintill citerar vers 23 här i Filipperbrevet 2. Själva citatet handlar om att Herren, Israels Gud, är den enda guden och att alla folk därför endast ska tillbe just Herren.
Och här tillskriver alltså Paulus Jesus den roll som normalt sett endast Israels Gud har. Det namn som Jesus har fått, Herren, på hebreiska Jahve eller Jehova, Guds egen namn i Gamla testamentet alltså. Det namn som judarna upplevde en som vördnad inför, att de inte ens vågade uttala det. Idag så är det hans namn. Han är Herren Jesus Kristus. Och idag tillber vi tacksamhet och förundran, Herren Jesus Kristus. En dag ska varenda människa få göra det. En dag ska varenda människa, varenda ängel, varenda demon få böja sina knän och erkänna att Jesus Kristus är Herre. En dag ska kejsarna som gjorde gudomliga anspråk få böja sina knän och erkänna att det var inte jag, det var Jesus som var Herre. En dag ska Stalin, ska Hitler, ska Mussolini, ska Stefan Löfven, ska Trump, ska Putin, nämn vem du vill av de stora ledarna liksom, ska få böja sina knän. En dag ska varenda övertygad ateist få böja sina knän och bekänna Gud Fadern till ära att Jesus var faktiskt Herre. En dag ska varenda firad idrottsman, Muhammad Ali, Zlatan, Therese Johaug, nämn vem du vill, hon ska få böja sina knän och bekänna Gud Fadern till ära att Jesus Kristus är Herre. En dag ska varenda artist, hyllad artist, Elvis Presley, Beatles, varenda en liksom ska få böja sina knän och bekänna det är Jesus som är den enda Herre som är värd att tillbedjas. Och jag säger, vänta inte till den dagen när du måste liksom i skam böja dina knän och erkänna det var faktiskt så. Utan gör det redan här och nu. Då kommer den dagen att vara en ren bekräftelse. Du fortsätter att bekänna det du redan bekände i den här tiden. Du böjer dina knän, du bekänner Gud Fadern till ära med din tunga att Jesus Kristus är Herren. Gör det frivilligt redan här och nu. Då kan du också vara förvissad om att Fadern en dag kommer att upphöja dig till en evighet i den himmelska världen. Om jag kort får sammanfatta. Paulus utmanar oss i vers 27 i första kapitlet att leva på ett sätt som är värdigt Kristi evangelium. Det gör vi när vi kämpar för tron på evangeliet och inte böjer oss för något motstånd och inte böjer oss för några andra gudar. Det gör vi när vi lever i enhet och ödmjukhet. Det gör vi när vi är så till sinnes som Kristus Jesus var. När vi är villiga att följa honom på ödmjukhetens och lydnadens väg. Och den vägen leder allt. Förr eller senare till upphöjelse. Den vägen leder till slut till upphöjelse i den himmelska världen. Där du och jag har vårt rätta hemland och vårt medborgarskap. Låt oss leva värdigt vår kallelse. Tack Jesus. För att du var villig att gå hela vägen från tronen till döden på korset. Och utblotta dig själv för att friköpa oss ifrån synden. Tack för att vi då får äga ett himmels medborgarskap. Hjälp oss att leva värdigt. Värdigt dig. Värdigt ditt rike. Värdigt evangeliet. Hjälp oss att leva i samma sinnelag. Låt oss inte fly i kampen och låt oss inte bekämpa varann utan leva med samma sinnelag som systrar och bröder i Kristus. Men låt oss också få äga samma sinnelag som du Jesus Kristus hade. Där vi väljer frivilligt att gå lydnadens, ödmjukhetens väg. Tack för att du Jesus är Herren. Och vi bekänner det Gud Fadern till ära att Jesus Kristus är Herren. Amen.